Hej och glad midsommar alla där ute i cyberrymden. Själv skulle jag gett mig ut till väster, till öarna och firat midsommar med gamla vänners lag. Men jag fick ställa in. För jag vaknade magsjuk. Så kan det också gå. Vill du göra mig lite gladare? Sätt in en liten peng på 0730467053. Eller skriv någonting rart i kommentarsfältet. Eller varför inte båda delarna. Och klicka på att du gillar. Och sprid till alla dina vänner och bekanta. Och prenumerera. Och klicka på den lilla klockikonen så att den skälver. Mm? Är vi överens? En sak jag tänkte prata om idag, det är det här som har varit på tapeten nu i några dagar. Att i Stockholm så har de jämställda eller feministiska cykelbanor. Jaha, vad ska man säga om det? Det var ta mig tusan det dummaste jag hört sen jag konfirmerades. Nej, jag bara skojar. Det var inte det dummaste jag hört sen jag konfirmerades. För det är så jävla mycket dumt som pågår i Sverige och hela världen. Sedan många år. Så trots att det här med feministiska cykelbanor är så ubota korkat, så har jag hört och sett ännu dummare saker. Många gånger. Allt för många gånger. Men skitsamma. Feministiska eller jämställda cykelbanor. Vad är det då för dem som ännu inte har hört det här? Jo, det är att trafikborgarrådet Daniel Heldén från Miljöpartiet. Va? Han har tydligen kommit på att på de här cykelbanorna, där är det ju symboler av herrcyklar. Det går väl rakt inte an. Det är så unket 2022. Va? Herrcyklar. Ja. Kvinnor ska stå vid spisen medan herrarna får vara ute och cykla. Så han har målat om några av dem så de ska se ut som damcyklar. Det där är en fin sak att lägga skattepengarna på. Eller hur, Daniel Heldén? Men alltså, faller de inte in i en konservativ könsnorm här? Va? Får inte kvinnor cykla på så kallade herrcyklar? Vad är det herraktiga med dem? Va? Ska vi inte vara normkritiska? Så att herrar kan cykla på damcyklar och damer kan cykla på herrcyklar hur mycket de vill, va? Är det inte så? Är det inte så, Daniel Heldén? Nu får du för fan förklara det här, va? Vad är det som är kvinnligt med de här cyklarna? Och tvärtom, manligt då med de tidigare unkna gamla
fula symbolerna. Ha? Det är lustigt det här med woke-vänstern och genus och bla bla bla. Att å ena sidan så ska det vara normkritik och bla bla bla. Och alla får välja kön oavsett. Men å andra sidan så är det såna här saker. Va? Det passar inte in. De har liksom tagit ett steg framåt och ett steg åt sidan. De förstår inte riktigt själva vilken stig de ska ta. De har ingen logik. De är alldeles förpantade. De har tuggat för mycket på de där små bladen som de har hemma i gillestugan. Eller rökt på dem. Eller vad det är de gör, de här urbota, korkade idioterna. Vad tycker du? Tycker du att skattepengar ska läggas på såna här saker? Eller tycker du att de ska läggas på kloka saker, viktiga saker? Ha? Skriv om det. I kommentarsfältet.